läser något här att poeten som står där ute och underpoliserar. Och det var inte den här. För att den hade för mycket motor och för lite chass. Det var ju fel med den. Jag körde den i 2 år, 62 och 63. Och jävla tre vanlig sväng. Skarp nu, långa Falkenberg med avlyst landsväg och av skogen. Men vi körde SM och så. Men det var så få tävlingar så jag har bara kört. Jag tror jag körde 10 tävlingar, inte mer. Och jag lyckades bli 3 första året. Och 4 nästa år. Det känns bra med tanke på att han levde fred i livet under den här lunchen. Den ser lite kort. Ja, kort och sen är det bra men inte. En fråga med om vad gummer om. Och vad svarar du? Nej, jag sa att det kanske är det. Att man sa ett spårgummi. Men jag vill minnas att du faktiskt var i Belgien och körde på en riktigt snabb banan. Ja, men till. Ja, nu körde jag som med frambromsen först. Jag gjorde så det var bara lagt att åka hem. Det vet man inte. Men annars körde jag bara i Sverige. Sen satte vi i höga kolvar, det gjorde Åke Tegrupp med som hade renoverat. Den var ju så här snygg. Och då började det gå med riktigt tjong motor. Så då stod Lennart Högberg, den var löseförare, och tittade på mig.